är ju, jag tycker det är blandningen. Det är en variation av alla sorters människor som är med. Både svenska med långa erfarenheter från arbetsmarknaden. Sen finns det ju andra som har andra erfarenheter som kan bidra med. Sen är det ju också att det finns lite olika sätt att se saker och ting. Så att här kan man bolla med varandra och hitta en väg framåt som passar individerna på lite olika sätt. Så att jag tycker den variationen och blandningen är väldigt bra faktiskt.